två program återstår oss ikväll. Strax får vi senaste nytt i Rapport 2 och efter det så kan vi se vad Ethan Cord gör med en klassisk ingrediens i äventyrsgenren. Främlingen som tappat minnet. 22:40, kom ihåg det. Kväll. Den indiska nationen är idag paralyserad efter mordet på Rajiv Gandhi. Den familj som lett Indien de flesta åren sedan självständigheten förlorar nu sin politiska roll. Den nyblivna änkan vill inte bli partiledare. Och människor sörjer den bortgångne. Vi får en rapport från vår utsände Folke Rydén. Kvinnan var bara en av 500 000, en av en halv miljon sörjande som kommit för att ta farväl av Rajiv Gandhi. Starka känslor i 40 grader värme. It is a very great loss for the whole world. Our democratic values are at real crossroads. Indien befinner sig just nu i ett slags kaosartat trauma. Valen som skulle hållas föregicks av synnerligen blodiga valkampanjer och efter Gandhis död har valen skjutits upp. I hela landet är polis och militär i högsta beredskap. Uppviglare ser man överallt. Och Gandhis parti, Kongress, står utan ledare. Gandhis hustru tackade idag nej till att ta över makten. Den italienskfödda Sonia Gandhi förklarade i ett skriftligt meddelande att sorgen och förlusten gör det omöjligt för henne att åta sig uppgiften som partiledare. Hon har tidigare också sagt att hon är ointresserad av politik. Kongresspartiet som dominerat Indien sedan självständigheten 1947 står alltså utan ledare och det finns ingen naturlig kronprins när man ändå tvingas att välja någon efter begravningen imorgon. Polisen bekräftar idag att det var en kvinna med sprängladdningar fästade runt sin kropp som dödade Rajiv Gandhi. Polisen tror, men har ännu inga bevis för, att hon tillhör de tamilska separatister som finns i sydöstra Indien och som utgör en stridbar minoritet i det närliggande Sri Lanka. Rajiv Gandhi lät 1987 indiska trupper ingripa i strider på Sri Lanka. Och trupperna kom att bekriga de så kallade tamilska tigrarna. Mordet nu kan ha varit en hämndaktion. Det är inte omöjligt att hämnd kan följa på hämnd, men det behöver inte leda till några mer omfattande stridigheter. Men Rajiv Gandhis död medför att ytterlighetspartier nu har en större chans än förr i Indiens fortsatta valkamp. Litauen och Lettlands regeringar anklagade idag sovjetiska svarta baskrarna för att tidigare idag tänt eld på en rad tullposteringar vid gränserna, rapporterar nyhetsbyrån Reuters från Moskva. De båda republikernas regeringar protesterade kraftigt i ett telegram till president Mikhail Gorbachev och Sovjetunionens inrikes- samt försvarsdepartement. Anklagelserna förväntas förvärra den spända relationen mellan de baltiska republikerna och den sovjetiska centralmakten. I Etiopiens huvudstad Addis Abeba släppte regeringen idag 171 politiska fångar och samtidigt lät man ta ner porträtt på landets flyktade ledare Mengistu Mariam. Det råder en nervös stämning i huvudstaden. Rebellerna står bara drygt 3,5 mil utanför Addis Abeba och väntas fortsätta sin offensiv. Så Sverige, regeringen kommer inte att hinna lägga fram ett förslag om sänkt matmoms före valet. Det beskedet gav statsminister Ingvar Carlsson vid den så kallade muntliga frågestunden idag. Regeringen behöver en månad på sig för att utarbeta ett matmomsförslag som sedan ska granskas av lagrådet. Socialstyrelsen presenterade idag en utredning som föreslår att passiv dödshjälp ska bli tillåten i Sverige. I praktiken har passiv dödshjälp förekommit, men det har inte funnits några regler och därför har det fungerat på olika sätt i olika delar av landet. Visserligen har en patient rätt att kräva att en behandling avbryts redan idag, men läkaren har ofta svårt att gå med på kravet. Etiken att upprätthålla livet till varje pris är djupt rotad. Men nu vill Socialstyrelsen att den praxis som trots allt finns på många håll ska regleras.
Det vill säga att det blir klart under vilka omständigheter som passiv dödshjälp kan användas. Det handlar om till exempel svårt cancersjuka patienter. Patienter med svåra hjärnskador är en annan grupp som nämns i förslaget. Ulla Kvarnström är professor i vårdvetenskap och specialist just på vård vid livets slut, och hon stöder förslaget. Jo, det gör jag mot bakgrund av att patienterna då får en möjlighet att uppleva sitt döende och att avsluta livet på ett värdigt sätt. Vad gör man, vad hjälper passiv dödshjälp till med det för? Jo, därför att då tar man inte i bruk de alla resurser som egentligen doktorer har till förfogande, utan man inser att livet går sin gång och det blir slut och patienten har rätt att vara döende och dö. Har du inte förståelse för att väldigt många är rädda för att det här kan missbrukas? Jo, det har jag, och därför så tror jag att det är väldigt viktigt att man nu då kristalliserar ut vad man egentligen menar i det här förslaget, så att inte man börjar och nagga i kanten det människovärdet. Idag hävde EG det tillfälliga stoppet för Tetra Paks köp av Alfa Laval. Det innebär i praktiken klartecken för en av de största företagsfusionerna i Europa hittills. Statsåklagare Bengt Olof Danielsson väckte idag åtal mot 13 personer i den hittills största skalbolagshärvan i Sverige. De åtalade i det så kallade Larennmålet har enligt åklagaren plundrat omkring 400 bolag på totalt nära 100 miljoner kronor. Det började 86 med att de tre huvudåtalade kumpanerna köpte det här lilla textilföretaget Larenn i Eslöv. I snabb takt köpte sen Larenn med hjälp av krediter från PK-banken upp inte mindre än 400 skalbolag. Skalbolagen hade skatteskulder, men det brydde sig kumpanerna inte om. Istället tömdes bolagen på pengar. Kumpanerna kom över inte mindre än 90 miljoner innan polisen kom dem på spåren. Den jättelika utredningen ledde till att 13 personer idag åtalas. Förutom huvudmännen gäller det två bankdirektörer på Nordbanken, en vd, ett par jurister och en auktoriserad revisor. Är ni med? De hjälpte Larennligan med skalbolagsköpen, och åklagaren anser att de måste ha insett att affären inte gick rätt till. Åtalspunkterna är grov oredlighet mot borgenär, skattebedrägeri och brott mot aktiebolagslagen. Om vi tittar på de som är de centrala personerna, så har de åtminstone fått 45 miljoner kronor, och sedan har de under tiden också levt gott på kreditkort som man har plockat ut. Man har haft bilar, det har varit de allra dyraste bilarna som vi har. Har några av de här pengarna eller bilarna återtagits för att betala de här skatteskulderna? Nej, tyvärr inte, utan det är inte någonting som har återtagits ännu vad jag vet. Även brandkåren i Karlstad vill nu stoppa klortransporterna på järnvägssträckan mellan Karlstad och Skoghall. Säkerheten anses vara för dålig. En del av rälsen har pallats upp med masonitskivor. För några dagar sedan stoppade Greenpeace trafiken. Ägarna till järnvägen, bolaget NKLJ, anser att inskränkningar inte behövs eftersom banan ska börja repareras imorgon. Göta kanal hotas av nedläggning. Regeringen har sagt nej till de 15 miljoner som behövs för upprustning i år. Kanalbolaget som ägs av statliga Domänverket har nu skickat en ny begäran. Antalet turister till har också minskat, både utländska och svenska. Så får man inte pengar den här gången, så måste kanalen enligt kanalbolagets ledning stängas. I Landskrona blåste det så kraftigt i eftermiddags att färjan Bravo, som går i trafik till danska Tuborg, kom ur kurs och gick på grund. 52 passagerare fanns ombord, men ingen människa skadades. Efter tillsyn av Sjöfartsinspektionen tilläts färjan ikväll ta sig av grundet och fortsätta sin färd. Och så sport, fotboll, resultat från de allsvenska matcherna ikväll. AIK GIF Sundsvall 3-3, IFK Göteborg Öster 2-0, Halmstad Djurgården 3-0, Malmö FF Gais 1-0 och Örebro SK Norrköping 3-1. Ja, den riktiga vårvärmen vill inte infinna sig, och till imorgon kan vi inte hoppas på någon bättring i det avseendet. Ja, det blir ingen bättring heller under veckohelgen faktiskt.
Imorgon så kommer ett molnområde att röra sig åt sydost över den sydvästra delen av Götaland och det kan bli kortvarigt regn. Övrigt i landet efter en klar morgon så växer stackmolnen till, blir övervägande molnigt och en del lokala regnskurar i Götaland och Svealand, lokala byar av snö eller regnblandad snö i Norrland. Vinden den avtar nu ganska allmänt men kan fortfarande vara frisk här längs ostkusten. Det blir en kylig natt med nattfrost på många håll långt ner i sydligaste Sverige och det kyliga vädret fortsätter och gör det alltså också över veckohelgen. Och med det sätter vi punkt för ikväll. Imorgon fredag får ni sena nyheter något senare än vanligt klockan 22.40. På återseende då.